allesammans hit till julkalendern och jag får säga också god morgon, god middag, god kväll. Och det så säger det är Nisse. Och Roffan är fortfarande kvar. Ja, jag får verkligen be om ursäkt för gårdagens fadäs som inte är fadäs. Men idag har vi i alla fall en ny ljudtekniker så det kommer nog inte att bli något fel på den här gången hoppas vi. Vad ska vi tala då om den här dagen den 23? Ja, då, vi har kommit nästan i mål med vår adventskalender. Imorgon så är det ju julafton och då firar vi givetvis Jesu födelse. Men det har kommit till vår kännedom att många tror att vi firar julen på grund av tomten. Och man skulle verkligen kunna tro det med tanke på att alla tomten han får ju runt jorden med sin släde och delar ut julklappar. Och jag själv har faktiskt tomten på min iPhone. Så jag vet precis var han är någonstans när han åker runt. För dels ta reda på alla barnen om de är snälla eller vilka som är stygga. Vem som ska få julklappar och vem som inte ska få julklappar. Tomten är ju verkligen osjälvisk egentligen. En hjälte värd att minnas. Men julen firar vi på grund av Jesu födelse, det får man inte glömma. Men om det så kan man ju faktiskt läsa om i Bibeln. Och som Nisse har, jag håller upp. Så ni som är lite frågande, titta i Bibeln, så kan ni läsa. Och så är det, ja vad ska jag säga? Det är, man kan läsa julevangeliet. Julevangeliet, ja, i Bibeln. Vi får alla önska er en trevlig afton idag. Och tänk osjälviska tankar. Ha det så gott.